Och nu tänkte jag, Joel, att vi skulle ha en liten tacklingstävling. Jag vet ju att du håller på och uppfostrar och lär ungdomar ute vid Öckerö. Men skulle vi kunna få in dig i den där ringen så kommer Björn Åke och hjälper dig med en madrass runt magen. Ja, spännande. Men, ja, och du ska alltså tacklas ur ringen. Björn Åke kommer fram nu direkt. Ja. Och så kommer ungdomarna ifrån Frölunda 06. Får ni ställa upp här? De ska som uppgift nu tackla Joel Lundqvist. Vi får ta en och en till att börja med. Ut ur den här ringen. Och så får vi se om ni klarar av det. I rockringen med en bäddmadrass runt sig står nu alltså den svenska mästaren i ishockey Joel Lundqvist. Och här står Frölundas framtid uppställda. Och så får vi se, kan ni tackla Joel ut ur ringen? Det är det handlar om. Varsågod. Först ut där. Det gick inte. Och så kör vi en till. Nej. Nu får ni köra två. Nej. Nu får ni köra allihopa. Kom igen. Ja, det är bra. Ja.